Innan vi går in i videon idag, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Tjena sammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen sett på titeln så ska vi alltså reagera lite idag på galna utbrott i svensk fotboll. Jag vet, det spelas en allsvensk match idag, men det är bara att kolla på vilka lag som möter varann. Allvarligt talat gossar, ska jag sitta och reagera på det där? Jag säger bara en sak. Nej. Så det blir alltså en reaktionsvideo på galna utbrott. Och det är lite sånt jag vill få när jag ser hur man planerar de allsvenska matcherna. Hur kan man lägga 4 ganska intressanta matcher på en söndag? 2 styckna 15 och 2 styckna 7:30. Och sen lägga den tråkigaste, sämsta matchen man kan lägga på en dag efter. Alltså den enda... Allvarligt. Och det är inget emot Sundsvall och Mjällby egentligen. Det är väl mest bara att jag pallar inte se deras match. För de är så dåliga. Nej, vi kör nu. Alltså Mika Braxen är han som gjort den här videon. Om ni prenumererar på Annie som inte gör det, det borde alla som kollar på den här kanalen göra i nuläget. Med tanke på hur mycket vi kollar på Alltså Mika Braxen, och jag vill bara säga till just dig Braxen att jag är otroligt tacksam över att vi får göra det här faktiskt. Att vi kan sitta och reagera på sånt här. För det är otroligt roligt och du är otroligt duktig på det du gör. Men nu ska vi se på galna utbrott här. Vi börjar med First half from you. Galna utbrott. Well, what can I say after 0-4 at home? It's fucking embarrassing. What's the problem? Everything is problem, we don't play. Replay! Everything is problem, we don't play. Ja, Nikola Djurdjic som är väldigt förbannad säger att det var... I love this stuff, man! ...pinsamt, en pinsam insats. Ja, jag kan engelska, tror du eller ej. Besara. Bramson. Han fått ta på bollen, oj. Den går i mål! Vilket jäkla kissmål, alltså. Oj, oj! Älskar falsetas, alltså. Vad gör... Han blir puttad då, man. Nej, där förstår jag ilskan, alltså. Jag tycker det är, jag vet inte fan vad jag själv tycker. Jag sa ju någon tidigare video att jag tycker målvakterna är lite heliga. Att man inte kan ens röra dem. De kan ramla. Så de får en touch som ramlar. Då ska det inte bli någonting. Alltså då blir det någonting. Och målet döms bort. Men det är bara ett fult mål. Så man blir så här bara, kan det bli sådana där mål? Får man göra sådana där mål? Är det möjligt att göra sådana mål? Tydligen. Fan vad jag snackar. Ska vi se. Vad vill de ha här? Och... Oj. Det är inte offside, så det måste ju vara hans... att de måste på hans där. Vad stod det i den här matchen? Kommenterar ni som vet. Det borde ju varit något avgörande mål. Antingen ledningsmål här för Djurgården eller ja, måste vara ledningsmål. Det är Bosse. Oj, kolla Bosses min här. Kan peta och sticka, rundar Strand som har ett gult kort redan. Strand är också... Det finns många sådana här typer i allsvenskan faktiskt. Strand är en av dem, Falsetas, vet inte som är kvar i allsvenskan, har inte sett han på... Något år eller två. Vi har, ja men, ja. Det finns många. Det var de jag kom på. Det är de jag sett. Det här var otroligt onödigt. Måste man ju säga. Oj, vad tråkigt att han slår ner kameran. Oj. Det här har jag sett innan, vet jag. Han är galen. Fällman. Nej. Visar rött kort. Han visade rött kort här nere. Ah, jag tycker han inte gör något fel där, va? En hand. Han har bara med en hand. Jag vet inte, nej, regeln är för fan 5 fingrar, va? Okej, då är det jävligt fel. Nej, ta sig tröjan. Varför gör du det? Får ju till gult. Åh, han kastar till publiken. Vad fan vill ha din tröja? Oj, nu får han ta det lugnt lite. Det var, alltså, jag menar inte så, alltså. Det är klart att... Någon vill ha din tröja, men du blir så arg. Janne Andersson. Jag tycker det är riktigt, riktigt dåligt av domarna. Domarinsatser då. Jag är riktigt irriterad, så jag bjuder på rubriker till Aftonbladet. Jag bjuder på rubriker till Expressen, som var så goda. För det här är inte bra nu för vad svensk fotboll. Tack. Tack. Ja, det är rätt, man måste kunna visa sådana där känslor också. Sen kanske en tränare borde hålla det lite mer sådär, lite var lite skönare i en intervju. Men ja, jag gillar att visa känslor helt enkelt. Jag tycker det är
fint och manligt. I andra vågen. Och här, Hedlund! Och var är bollen? Den är inte inne! Just det här skickar han väl... Inget mål för Elfsborg! Ja, den där inne alltså. Tar en boll och sparkar mot den assisterande domaren. Det här är också jävligt dumt alltså. Fyrde han så för? Var han bra? Nej, den där såg ut att vara inne. Den studsar ju liksom... Och då ser det ut som att det är så här lite kvar tills den är inne. Sen går den ju in lite mer, så den bör ju vara inne i det fallet. Men det är svårt för domaren att se. Men linjedomaren borde bete sig där och se det, faktiskt, tycker jag. Det var min åsikt. Ja, men vad fan. Vilken dum jävel. Det där är verkligen litet psyke, alltså. Fan kan man bli sådär. Okej, du fick en liten ja, men stämpling, Edari. Det där är för fan. Jag sa att man gillar när man visar känslor, men det där är lite väl. Oj, den satsningen. Här kommer Rex. Och nu blir det fullt. Det här gillar jag dock av Fällman. Det här är bra. Försvara den där lilla jäveln. Kliver in bara helt. Och tappar det, och nu fortsätter spelarna. Oj. Man får tänka på att Cher, han är en liten kid. Sen kommer Fällman in och räddar där från Rex. Och Ekberg får lugna ner det här. Ja, Rex kliver ju in från sidan. Nej, det där är snyggt. Jag tycker Andersen borde varit Andersen, för han är kapten. Nej, men sådär, det var väl inte de sjukaste utbrotten jag har sett i hela mitt liv. Men jag har inte sett så många utbrott heller, så jag kanske inte ska snacka. Men tack så jättemycket för din koll på dagens video. Glöm inte att gilla den, prenumerera på den här kanalen, så når vi 13 000 snart. Fan vad roligt att vi växer. Det är som när man var liten och farmor kom och klappade en på kinden och bara, ah, men fan, du växer så du knakar, hörru. Och det är precis det kanalen gör just nu faktiskt. Så jag är otroligt tacksam över alla som väljer att prenumerera, alla som väljer att följa. Det är samma sak, alla som väljer att gilla, alla som väljer att kommentera. Ni är fucking bäst, jag ser samma personer i kommentarerna i princip varje video. Så det är otroligt kul att när man lägger ner det här jobbet varje dag, att man får den responsen från samma personer, nya personer, det spelar ingen roll. Jag är otroligt tacksam över alla som väljer att titta, och speciellt ni som tittar varje dag. Ett extra stort tack och respekt till er, för det betyder enormt mycket. Och det är inte hela tiden som jag lägger upp sjuka videos. Det var ett tag sedan, om jag får säga mitt. Men ändå så tycker jag att det här är otroligt roligt att bara sitta och reagera och snacka med er, och jag vet att många uppskattar också. Så jag vill ha lite stund där, för att märka att videon inte är 8 minuter. Så jag vill få upp tiden lite här, så jag kan tjäna mina cash, så jag kan få lite mer pengar, så vi kan göra sjukare grejer i framtiden. Så ja, jag är otroligt tacksam ännu en gång till alla som väljer att kolla på den här kanalen. Jag vet att det är svårt att ta mig seriöst med de här solglasögonen, men försök att inse att ni är världens bästa fucking följare. Tack så jättemycket för att kolla på dagens video, ni är fucking bäst. Fan, jag upprepar mig. Ha det bra. Ciao.